grejen är ju att jag vet att det här är självmord. Jag vet att det här är självmord, men... det känns också som att det är omöjligt för mig att inte göra en reagerad video på Queen Bee herself. Hello there Sparkles, what's up? Jag vet inte hur jag tänkte när jag satte ihop den här klänningen och de här läpparna med den här sminkningen, men det är bara så jag tänker ibland, alltså inte alls. Men idag ska jag reagera på Bianca Ingrossos, eller nej, Kaja Cosmetics. Som, nu ljuger jag igen, det heter ju Kaja Skin. För hon släpper ju hudvård strax, om det bara är någon dag eller någonting. Så har man tittat på flera av mina videos så vet ju kanske några att jag har gjort det här med flera influencers. Både märken och hudvårdsrutiner som influencers har. Och ibland är det bra och ibland är det inte bra. Jag har en förhoppning om att Kaja nu tar det här till en ny nivå. Ett influencermärke som vet vad de gör. Och som bara inte slänger i saker som inte funkar i hudvårdsprodukter. Och är det så att det finns några nya som har hittat till den här videon för att man är Bianca-fans eller Kaja-fans, så hej! Jag är hudterapeut och kemist. Alldeles strax kommer jag även bli biokemist. Jag har ett jättestort intresse för hudvård och försöker att alltid se det mest vetenskapliga bakom hudvård. Jag vet mycket väl att det finns andra aspekter, psykologiska effekter, sensoriska effekter. Alltså, ur sådana perspektiv brukar jag inte prata om. Jag bara pratar om aktiva ingredienser som ska ha effekter på huden. Och det finns mycket där ute som inte stämmer, för det är en väldigt svår värld. Men vi ska nu gå in på Kaja Cosmetics hemsida, på, eller sida på YouTube. Och så har ju de nu lagt upp x antal videos. Jag har ingen aning om vad de här... Jag har ingen aning om vad de här videorna innehåller. Men det ser ut som att det är Bianca som sitter och diskuterar kring hudvården som hon har tagit fram med sitt team tillsammans med en läkare. Så vi får se om hon är med i själva framtagningen eller inte. Jag börjar nu då att titta på Kaja Skin Normal Skin. Undrar om det här på svenska eller engelska. Det vet jag inte. Hej och välkomna till videon där vi ska djupdyka oss lite i normal skin och i frågor som ni kanske jättegärna vill ha besvarade. Jag vill gärna det i alla fall. Jag har med mig Petra här idag. Du är en hudläkare. Ja. Right? Och du har ju varit med i processen med att ta fram de här produkterna och också varit lite som en bollplank till mig när jag har haft frågor jag behöver svar på. Och nu ska vi svara på era frågor, lite myter och djupdyka oss i de här produkterna. I våran cleanser för normal skin så har vi i hyaluronsyra. Och vad gör just hyaluronsyra? Just det, det är ett ganska svårt ord. Ja. Den är en sockermolekyl som är jättebra på att binda vatten. Så när man lägger den på huden så binder den faktiskt upp väldigt mycket vatten så att huden får en högre vatteninnehåll och då blir spänstigare, fina linjer. Åh, hon är så duktig! Gud, hon är så duktig! Hur ska jag göra här nu då? Jag hatar att säga emot läkare. Hon har rätt i sak. Hyaluronsyra, det här kommer bli mycket upprepning för de som tittar på flera av mina videos. Men hyaluronsyra, det är korrekt en sockermolekyl. Den binder fukt 1000 gånger sin egen vikt. Korrekt. Och per definition, har du hög halt av hyaluronsyra i huden så innehåller huden mycket mer vatten också. Och är mer, som hon också tror jag antagligen nämner här, att den blir elastiskare, den så
så här, fina linjer kommer inte fram på samma sätt. Du ser lite yngre ut och lite fräschare ut och sådär. Problemet är ju det här med att den inte kan penetrera huden. Men hon nämner ju inte det här för att hon vet, hon, antingen vet hon inte om det här. Men man kan ju tycka att som hudläkare kanske man bör ha lite koll på hur huden funkar och ja. Men eller så är det ju så att hon blir betald. Hon får betalt för att kanske utelämna sån här information. Jag vet inte. Så jag har ingenting emot Bianca. Jag har någonting emot den kosmetiska industrin som den är idag, för att det finns så mycket lögner. Hyaluronsyra är en av dem. Blir utslätade och ja, hur den blir helt enkelt. I och för sig också, hon sa att den innehöll, hennes cleanser innehåller hyaluronsyra. Varför där av alla ställen? Det är någonting som du lägger på huden och sen tvättar bort. Det kommer ju inte ligga kvar på huden, du kommer inte, huden funkar inte som kommer suga upp allting som finns i en cleanser. It doesn't work like that. Helt spänstig och fräsch. Man älskar hyaluronsyra. Även i våran cleanser för normal skin så har vi i prickly pear. Kan inte du beskriva vad det gör? Det är ett ämne som innehåller jättehöga doser av vitamin E som är en jättebra antioxidant. Den har också lätt antiinflammatoriska egenskaper. Och sen är den ju också väldigt återfuktande. Okej, men för normal skin så är det ju... Ur ett rent kemiskt perspektiv, nej. Jag vet inte mekanismen bakom vitamin E, men vitamin E är en fettlöslig vitamin. Det innebär att den är inte återfuktande, för fukt innebär vatten. Och en fettlöslig molekyl kan inte binda till vatten. Däremot, på grund av att den är hydrofob, alltså inte gillar vatten, så kan den penetrera huden jättefint. Den är liten nog i storlek och har jättefina, som hon säger, antioxidantiva, vad heter det då? Jag vet inte. Effekter på huden. Men fuktgivande är den inte. Oj, nej. Viktigt med återfuktning. Och hur ska man tänka när man liksom återfuktar en normal hud? Alltså vilka produkter ska man ha steg för steg? Ja, det allra viktigaste som jag tycker det är ju rengöring. Det kommer ju alltid först. Mm. Och sen får man ju förstås inte glömma, det är nog kanske näst viktigaste steget, det är ju att återfukta huden. Mm. Att det måste man alltid göra. Alla hudar behöver återfuktning. Jag är ju en riktig sucker för toner och jag älskar ju våran toner speciellt väldigt mycket. Mm. Men vad gör just vår toner för normal hud? En toner är ju jättebra för huden för att dels ta bort döda hudceller och sen så brukar den ju också återställa pH-värdet. För många av rengöringsprodukter ändrar ju faktiskt lite grann på pH-värdet i huden, vilket man kan då återställa när man använder en toner efteråt. Och sen har ju många toner också en effekt att man upplever att det kan dra ihop porerna lite grann. Så att, och så förstås återfuktning. Okej. Okay. Yeah. Toners. Känner ni också igen som har hängt mig ett tag här. Att toners är a waste of time and money. Om man inte som nu Bianca faktiskt gillar steget. Alltså det gör ingenting rent. Rent, vad heter det då? Biologiskt, rent kemiskt. Mm. Du höjer inte... Eller, ja, i och för sig, nu när jag tänker efter. Jag ska nog faktiskt ändra mitt statement här. Att en toner som du lägger på huden kan återställa pH-balansen lite grann. För det här lilla pH-skiftet som sker när man tvättar huden. Det går upp lite grann och så kan man ta då en toner för att dra ner det. Det... Man... Okej. Okay. Ja... Den kanske sänker pH-värdet igen till en normal nivå. Men det har ingen effekt på huden. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Och vad sa hon mer? Återfuktning, sure, beroende på ingredienserna. Just det, exfolierande. Det beror ju också på ingredienserna. Har du en toner som har AHA, BHA, PHA-syre i sig? Absolut. Mild rengöring brukar oftast då vara och
kan vara jättebra för känslig hud just. Men generellt, waste of time. Nej, waste of money skulle jag säga. Och den här återfuktar. Den återfuktar. Mm. Våran dagkräm Hydra Boost innehåller ju vitamin E. Kan inte du förklara just vad vitamin E gör och varför det är bra för just normal skin? Men vitamin E är ju en kraftfull antioxidant. Det vill säga, den kan då reparera vissa så här solskador. Den kan också städa bort lite såna här fria radikaler som vi ju faktiskt utsätts för hela tiden, bara av omgivningen och så. Mm. En viktig del är också att den faktiskt kan stimulera kollagenbildningen. Och kollagenet är ju det som liksom leder till att vi får en liksom bättre spänst i huden och mindre fina linjer. Alltså egentligen minskat åldrande. Alltså jag älskar vitamin E. Det är många som gör. Jag tror att jag pausar den här och går vidare till oily skin kanske? Hej! Om du tittar på den här videon så har du antagligen oljig eller kombinerad hud. Och det vi ska göra här är att vi ska visa upp för det första våran serie för just dig som är perfekt och innehåller massa fina ingredienser. Vi ska presentera Petra som är hudläkare. Har hjälpt oss genom hela den här processen och besvara både myter och era frågor. Här har vi våran serie som heter Oily Combination Skin. Den är ju perfekt för dig som till exempel har väldigt oljig eller kombinerad hud. Och det den gör då är att den balanserar din hud och rengör på djupet. Men det vi ska göra nu är att vi ska få lite frågor besvarade. Vi ska höra om myter är sanna eller inte. Och nu kör vi! Och på våran fantastiska cleanser för oljehud så har vi också niacinamide i. Mm. Hur säger man på svenska? Jag brukar säga niacinamid. Niacinamid! Vad gör det för oljehud? Ja, men niacinamid, man kan väl säga så här. Oljig hud har ju många gånger också lite förstorade porer. Mm. Niacinamid har en tendens att öka elasticiteten i huden och kan på så sätt lite dra ihop de här förstorade porerna. Men niacinamid har också en antiinflammatorisk aktivitet som ju faktiskt också då kan vara en fördel hos den här oljiga huden som ju gärna har en aknebenägenhet också. Så att det har två bra funktioner. Hon har inte fel, men jag vill bara förtydliga ett steg och ställa en fråga till dem. Att varför sätter ni oljig och kombinerad hudtyp i samma kategori? Nej. För att en kombinerad hud, för det första är en kombinerad hud väldigt individuell från person till person. Det som är vanligast är att man är fetare i T-zonen och torrare på kinderna. Och då kan det ju vara så att i extremfall så är du jättetorr på kinderna. Och på så vis behöver eventuellt lite andra ingredienser. Just rengöring, ja absolut, då brukar det mesta funka. Så det beror ju på vad som kommer sen här nu. Niacinamiden och allting håller jag jättemycket med om. Men just vad är det jag skulle förtydliga? Det är ju att en aknebenägen hud har inte att göra med hur mycket talg du har. Per definition. De hör lite grann ihop, men det är inte talgproduktionen i sig som är aknen. Det som är akne är en bakterie som äter av ditt talg. Och i och med att den äter, och sen har ju bakterien också en typ av avföring som irriterar huden och kan därför orsaka inflammationer så att det blir stora bölder. Men det är inte talget i sig. Talget skapar inte akne. Talget skapar pormaskar eller milier eller komedoner är ju pormaskar, fan. Men vad heter det då? Med de här nej men fan, det är komedoner som inte har whiteheads blir det ju, men som inte har en egen utförselgång till exempel. Så talget i sig har ingenting med akne att göra mer än att bakterien äter talget och det är bakterien som skapar. I våran cleanser för Oil and Combination Skin så har vi också någonting som heter PHA. Varför är det bra att ha i sin cleanser?
PHA är bra för att det har en exfolierande effekt. Det är ju en av de här polyhydroxysyrorna. Så det har ju en exfolierande effekt och även en lätt antiinflammatorisk effekt. Så även det är ju bra då för den här feta huden som ju gärna blir lite aknebenägen. Men PHA är ju också återfuktande och det behöver ju faktiskt även en fet eller oljig hud. Det får man inte glömma och tro att man kan komma undan bara för att huden är oljig. Nej. Vi har ju en balancing toner för oily eller kombinerad hud. Och i den så har vi salicylsyra och något som heter Evermatte. Salicylsyran är ju också milt exfolierande och antiinflammatorisk. Den är ju bra för fet hud som ju gärna har en tendens att lättare få akne och orenheter. Så det är ju bra. Evermatte är ett sånt här ämne som kan dra ihop porerna och som även binder upp överflödigt fett. Då binds det upp och du får en mattare hudyta under dagen. Och vi har ju då som sagt en fantastisk dagkräm till Oily Combination Skin. Och i den så har vi ju pantenol. Vad är det och varför är det bra i vår dagkräm för Oily Skin? Pantenol är alltid bra. Det är väldigt bra återfuktare. Och sen har det också lite antiinflammatoriska egenskaper och kan även reparera hudbarriären. Och för de som inte vet, vad betyder antiinflammatoriska? Det är egentligen det som man kan säga motverkar inflammation. Vi har ju olika tillstånd i huden där huden blir irriterad och allt när det blir rött och flammigt, det är ju en typ av låggradig faktiskt inflammation i huden. Mm. Så att det kan lindras lite av sådana här ämnen. Alltså det finns väl säkert så många myter när det kommer till just oljig eller kombinerad hud. Och en av dem är att en oljig hud behöver torkas ut. Stämmer det? Nej, jag tycker inte att det stämmer. En oljig hud behöver även den återfuktas med rätt produkter. Mm. För annars blir den ju bara yttorr och fortsätter vara oljig under. Så att det är inte att rekommendera. Man hör många som har oljig hud att de alltid säger att det kommer aldrig gå att göra någonting åt. Jag kommer för alltid att ha en oljig hud. Ja, alltså det är ju lite så. Därför att en del av att man får en oljig hud, det är ju att du har en viss hudtyp som du är född med. Och det går inte riktigt att det kommer kanske inte riktigt att stänga av sig. Men däremot så finns det jättemycket saker man kan göra för att hålla den i schack. Så att man behöver inte leva med en oljig hudtyp jämt ständigt. Mm. Även om man... Hon har helt rätt i det hon säger. Jag bara tänker att jag vill ge lite positivt synsätt på det här också. Om man tycker att man har oljehy och att det är jobbigt. Så det behöver inte vara så att du kommer att ha oljig hud resten av ditt liv. För ju äldre man blir, desto lägre generellt, desto lägre talgproduktion får du bara. Basic. Ja, den inte försvinner helt. Så att hitta bra produkter som balanserar. Det är väldigt bra. Det är väldigt viktigt. En annan myt är att man kan växa ur en oljig hy. Ja, men jag tycker lite grann att det finns en liten sanning i det. För en del ungdomar har ju väldigt oljig hy en period. Och det där det faktiskt, till exempel i tonåren förstås, och där det faktiskt stabiliserar sig sen och blir en mer normal hud. Så att det kan växa bort. Men är du 30 år och har oljig hy fortfarande, då är det sannolikt din hudtyp. Så att det kommer inte att försvinna. Nej. En till myt. Oljiga hudtyper får mindre rynkor. Ja. Det är sant. Det är sant faktiskt. Jo, men det är faktiskt så att man ser att en oljig hy får mindre både fina linjer och om man inte gör någonting annat förstås som driver på med rynkbildningen väldigt mycket. Se där. Good. Jag håller med. Jag har inte mycket att säga kring oljekombination, men nästa är ju dry och sensitive skin. Mm. Jag har tankar där, redan du har inte sett det. I den här videon så ska vi djupdyka oss ner i din hudtyp som har torr och känslig hud. För här har vi produkterna till dig. Med mig så har jag Petra. Du är... hudläkare. Yes, du har ju varit med oss på tåget med att utveckla våra produkter. Kolla igenom ingredienserna. Ja, det har varit trevligt. Men vem är du? Vem är jag? Ja, Petra heter jag och är som sagt hudläkare sedan 15, 16, 17 snart år tillbaka. Mm. Just det. Jag börjar redan här med att fundera på att här
har de helt plötsligt skitit i hudtyper och dragit in hudtillstånd istället. Och det kan ju absolut ha att göra med att Bianca själv har en torr och känslig hud. Då att hon är torr är själva hudtypen och tillståndet är att hon är känslig. Men jag tycker att det är fel bara. Åh, vad det här är oviktigt. Det var bara, ja, ja då. Dry sensitive alltså. Vad är det som definierar en torr hud och varför får man det? Ja, men en torr hud är ju en hud som faktiskt själv producerar lite för lite talg, alltså lite för lite fett. Mm. Och det är ju, precis som vi vet, det är ju ofta genetiskt helt enkelt. Och det här tror jag många undrar, vad är skillnaden på en torr hud och en yttorr hud? Ja, men en torr hud är ju lite det som jag sa tidigare, att det är ju genetiskt. Huden producerar lite för lite talg och huden blir torr, tunn och lite känslig. Men sen kan du ju få en uttorkning av huden om du till exempel använder starka produkter. Mm. Och då har du till exempel tvål eller tvättar ansiktet med tvål och sånt där, då är ju risk att du löser ut de här fina fettämnena som ligger överst i huden för att skydda huden. Mm. Och då får vi en yttorr hud. Och det är ju lite så att yttorr hud kan du ha oavsett om du har torr eller fet hud i botten. En känslig hud definieras ju av att den ofta reagerar på yttre stimuli. Den kan reagera på torrhet, på stress, alltså på ett överdrivet sätt. Där i form av? Ofta kan det vara bara att du kan rodna och bränna och hetta i huden lätt. Och du kan också lättare få olika sorters utslag, pliter och sådant. Mm. Eksem och så. Jag tror många inte vet, vad är en antioxidant? Ja, men en antioxidant är ju ett ämne som dels tar hand om sådana här fria radikaler som det kallas, som vår hud egentligen utsätts för hela tiden. Den kan ju neutralisera sådana här fria radikaler som alltså är skadliga ämnen för, ja, det är skadligt ämne för många delar celler i kroppen, men just för huden. Nu tänkte vi gå in på något kul. Myter finns det ju mycket i människors hjärnor, speciellt om hudvård. Och självklart också i en dry sensitive kategori så har ju många myter. En myt är ju, ju fetare kräm desto bättre. Och det kan jag ju inte riktigt hålla med om. Nej. Utan det viktiga är ju att sammansättningen är optimalt och balanserad med både, som sagt, själva krämbasen behöver efterlikna huden och att man har en bra sammansättning av återfuktande och lugnande ingredienser. Så att inte bara ta fett, då kan man ju ta vaselin och det brukar vi inte rekommendera. Cred till den här läkaren, alltså hon är jätteduktig. På mediaträning skulle jag väl säga. Hon smiter runt det som ja. Hon säger inget som är osanning. Det gör hon verkligen inte. Ibland så tycker jag att det kanske behövs lite förtydligande. Men jag vet också att jag själv kan vara väldigt otydlig i mina statements. Och så. Men superduktig läkare att ha att göra med, som med att prata med andra individer. Hon verkar jättebra. Nu har vi bara en stycke video kvar och det är all skin types. Jag hoppas nu att jag kommer igenom den här sista lilla videon från Kaja Cosmetics, eller Kaja Skin, som är all skin types, innan min kamera blir överhettad igen. I den här videon ska vi prata om all skin type. Vi har ju tre produkter som funkar för alla hudtyper, så förhoppningsvis har ni tittat på de andra videorna där ni får reda lite mer på kanske vilken hudtyp ni har och lite frågor och djupdykning kring just den hudtypen. Men nu ska vi prata om tre fantastiska produkter som sagt passar alla hudtyper. Och jag är med Petra igen, fantastiska hudläkaren. Tack. Vi har jobbat ihop som sagt. Men, jo, framför oss har vi tre produkter. En nattkräm, en eye makeup remover och en eye cream. Och om vi fokuserar lite på just eye makeup remover och eye cream. Kring ögonen så
ska man ju ha andra produkter. Why? Jo, men det är ju så att huden runt ögonen är ju så extremt tunn och fin och därmed också väldigt känslig. Så att där krävs oftast att man har produkter som är väldigt anpassade just för de här områdena. Mm. Har du produkter som du har till resten av ansiktet så blir de ofta för starka eller för kan ha negativa effekter i just den här känsliga huden. Så att. Och det är också det här med att man ska inte gnugga så mycket där, va? Det tycker jag ju inte att man ska göra någonstans i huden. Men särskilt där ska man väl vara väldigt lätt på handen när man applicerar. Men om vi börjar lite med våran ögonkräm. Jag älskar ju den för den har ju både koffein och hyaluronsyra i sig. Och varför, alltså vad gör koffeinet för de som undrar? Koffeinet är ju jättebra för att dämpa den svullnaden som man ibland kan få i det här området. Och sen så är det faktiskt också fuktbindande, så att fina linjer och sånt där i ögonområdet slätas faktiskt ut. Och sen har vi då hyaluronsyra, den återfuktar ju jättefint kring ögonen. Varför är det så viktigt just med återfuktning? Återigen för att den har den här tunna huden, så den är ju inte så himla bra på att hålla fukt själv. För den har inte så många celllager egentligen som kan binda fukten. Så att där är ju bra om man kan hjälpa till utifrån och applicera krämer eller så. Och där är också hyaluronsyran kanske ännu bättre än koffeinet just för att de här molekylerna som lägger sig här och binder vatten då, så att vi får en återfuktare. Och hon är så duktig! Ah! För nu handlar det bara om orden, ordvalet, och det är så skickligt gjort. För att hon vet att en vanlig konsument hör att om man lägger hyaluronsyra på huden så kommer fukt att dras till hyaluronsyran. Och det stämmer så bra. Hon har dock aldrig nämnt någonting om penetrationen. Så att, hon är så duktig! Hudyta. Och den här metallen är faktiskt en väldigt speciell metall. Den gör nämligen att inga bakterier frodas på metallen. Bara en sån sak som vi har tänkt på. Den är intressant och den skulle jag jättegärna vilja diskutera mer på något sätt. Metall har ju en tendens till att ha negativa biverkningar på själva produkten i sig. För är det så att, nu sa de ju inte i och för sig att den innehåller några jättekänsliga antioxidanter som till exempel C-vitamin eller dylikt retinol, också lite relativt instabil, så är ju metall inte ett superbra material att ha just kring hudprodukter. Men ja, koffeinet, sure, jag kan inte superbra exakta effekterna på koffein, men hyaluronsyran, helt värdelös. Okej. Det här var väl allting som de har publicerat nu. De har ingen ingredienslista på något sätt på alla produkter än så länge. Eller ja, nu ska jag inte vara dans med den. Jag har inte varit inne och kollat på Kara Cosmetics hemsida eller sådär. Men jag tror inte att det har kommit till riktigt än, för det kommer väl komma när de släpps på det sättet. Och då kan jag absolut göra en del 2 där jag går in lite som jag gjorde med min Kylie Cosmetic-video. När jag gick in i nästan varje, på varje produkt och liksom ratade om det var värt att köpa eller inte. För jag tror att med Kaja så är det väldigt mycket hits and misses. Och nu har de ju förenklat allting väldigt mycket med ingredienser och sådär. Att jag kan inte säga att oj, den här verkar jättebra bara för att den innehåller pantenol till exempel. Jag behöver ju veta lite mer än så. Men de är ju veganska. Jag tror att de även har sagt att de är dermatologiskt testade. Det säger inte jättemycket egentligen. Men det är bättre än att de inte är det. Så en tanke också som jag har är att jag tror att det här är mycket mer likt ett budgetmärke. Alltså,
Jag vill inte dra några paralleller från ett märke till ett annat, men det är inte vad jag tror ett märke som kommer vara up there med märken som säljs på hudsalonger till exempel. Eller snarare så här, de märkena som är seriösa så in i bomben. Jag tror att det här är någonting de tycker är jätteintressant, allihopa som jobbar med det här, men har saknat viss kunskap och nörderiet som finns i forskningen bakom sånt här. Så ja, jag tror att det här kommer vara lite mer åt kanske, jag tror att det kommer vara dyrare än till exempel Body Shop, L'Oreal och såna här lite billigare Nivea-märken, men jag har en känsla av att det kommer vara väldigt likt ingredienser och allt åt det hållet. Konsistensen är säkert också... Nej, nu antar jag saker och det ska jag inte göra. Så... Men det här är ju fantastiskt att de har tagit in en så pass duktig läkare som kan media på det här sättet. För hon pratar jättebra med Bianca och har säkert hjälpt, alltså verkligen jättemycket. Det är superbra att de har tagit in någon typ av expert i det hela. Det är väl mina tankar som det ser ut för tillfället. Men som sagt, jag kan jättegärna göra en del 2 om Kaja Cosmetics och, eller Kaja Skin. Gud vad det här kommer ta tid för mig att lära mig. Och jag vet att jag har grävt min egna grav här nu genom att sitta här och kritisera Bianca Ingrosso och Kaja Cosmetics och Kaja Skin. För att jag har min syn på skönhetsvärlden och hur den är uppbyggd och vad som görs i den som är rätt och vad som görs fel. Och alla är inte medvetna om alla som sagt ingredienser eller dylikt, men jag säger ju inte heller att jag är verkligen inte allvetande någonstans. Jag har till exempel jag har ingen aning om vilka ingredienser som är rent av veganska. Jag har ingen aning om vilka ingredienser som är etiskt framtagna. Hur de har producerat. Alltså sånt kan ju inte jag. For shit. Så där är inte det är inte det jag sätter krut på samma sätt att kritisera. Och jag har inte heller sökt upp det, så jag har ingen rätt till att ha en åsikt om det heller. Så this was my video av när jag kritiserar Kaja Skin. Hoppas att ni tyckte om den. Gjorde ni det så tycker ni en tumme upp. Och vill ni se fler av mina videos, subscriba, så tar du och ses i min nästa video. Pussi puss. Mua.